Det kommer bli jättemycket känsla. Ja, väldigt mycket känslor i alla fall. Och den här bilen klarar sig redan dit. Hur många procent är den då? Hur många procent Hudiksvall är? Hur många procent har bilen? Men och vi ska se, den har ju förbrukning på 28,3, så den är ganska törstig den också. Men du gillar det här? Nej, Nej. det gör jag inte. Nej. Jävla lotteri. Den här går inte heller. Så att... Jag är så nära att flippa alltså, så att fattar inte. Laddning misslyckades! Kom igen nu. Dubbade vinterdäck. Dubbade vinterdäck. Nordiska dubbfria. Europeiska så ska vi slänga in en liten joker på slutet. De av er där ute som kör med sommardäck året runt. Lägg ner. Har du haft råd att köpa din jävla bil, köp ett par riktiga däck. Där passerar de andra däcket. Oj, vallen, kan du stanna innan vallen? Stanna innan vallen. Vallen. Välkommen till Förnuft och känsla med Peder Karlsson. Alex Söderlind. Ja. Det är specialare här nu. Ja, det är specialare. Inte min favoritspecialare, jag ska erkänna det. Det kommer bli jättemycket känsla. Ja, väldigt mycket känslor i alla fall. Jag har redan väldigt mycket känslor. Vi står alltså i Uppsala och laddar våra 3 Porsche Taycan Turbo. Identiska bilar förutom däcken då. Ja. Vi har nordiska och europeiska dubbfria och dubbdäck också. Ja. Och när man har stått här då i en timme ungefär kan vi konstatera att vi har exakt likadana bilar, exakt likadana laddstolpar. Men din bil har laddats dubbelt så mycket som min bil. Ja. Så att man kan säga så här att elbilsladdning är lite av ett lotteri. Eller så känner den på sig att jag gillar den här bilen mer än du. Och den där känner sig lite, den här killen ska vi inte hjälpa. Ja, det kan vara så. Det kan vara karma. Något är det i alla fall. Karma kan det vara. Ja, men får det vara så? Nej, det får det fast inte vara så. Vi måste se om det är att det är olika laddstolpar som kan ge olika mycket. Jag ska kolla med John. Men så får det ju inte vara. Nej, så får det inte vara. Nej. Ja, jag är redan jävligt irriterad och vi har knappt börjat resan. Ska vi åka? Det kan vara så att det också är så att hans batteri var inte lika varmt som våra batteri när vi kom hit. Min har stått inomhus och hela min bil var varm innan vi gick iväg. Men det får inte vara så här hokus pokus. Nej, och sen, så din bil hade du ställt in navigatorn hit så att den kanske förvärmde batterierna på vägen hit. Därför var din också lite bättre. Ja, jag tycker sånt här är ett jävla drabbel. Vi ska alltså se vilken av de här bilarna som är snålast, eller rättare sagt vilka av däcken som är snålast på vägen upp. Då för vi in exakt hur mycket energi som de laddar, hur mycket de drar och hur snabbt det går att ladda och alltihopa. Och Peder tycker att det här är jättekul. Vi ska till Hudiksvall och det är 24 mil dit tror jag. Jaha. Och den här bilen klarar sig redan dit. Hur många procent är den då? Hur många procent Hudiksvall är? Hur många procent har bilen? Den här har 72. 72, ja. Jag har ju 94 kilowatt som jag laddar. Och jag har 22. Det kan vi faktiskt, vi skulle kunna ta och göra, det här är pedagogik på hög nivå. Om vi går och visar de här bilderna nu på hur mycket vi laddar i de olika bilarna, det är exakt likadana bilar. Och grejen förmodligen är att Sebastian la in färddatum i sin bil, så han visste att den skulle hit. Och då förvärmer bilen batterierna så att den var beredd på att få sig en kyss. Din var lite kall och var inte beredd på det där. Så det måste den ta lite energi för att värma upp batterierna också, så blir det lägre laddhastighet. Du vet, det här är inte, världen är inte redo för det här. Jag får så jävla ont i magen av det så att... Många är inte redo för det här. Och det är ett jäkla stök. Man får absolut inte ha en tillstymmelse till ADHD om man ska ha en elbil, det kan jag tala om för det. För att det skär i hela kroppen på mig nu. 61%. Den här bilen startar och stoppar laddningen. Peders bil, den gick först inte alls att ladda, men nu laddar den jättebra, över 100 kW. Och jag sa nästan 200. Men sen inte, är laddaren trasig. Ja, den här går inte heller. Så att, men det tror jag, Jag är så jävla nära ett sammanbrott. Det är 3 bilar, det är ganska tur att vi har det. Man ska kanske ha 3 bilar med sig när man ska ut och åka. Ja, man kanske inte ska ha en jävla elbil. Det är kanske det som är... Helvetes jävla smäck alltså. Men vet du, jag kommer ju fram till Sundsvall. Ja, vad kul för dig då. Jag behöver inte ladda den här bilen. Så att i värsta fall så struntar vi ladda den här bilen. Och så kör vi direkt vidare. Men den andra måste ladda. Din bil, Sebbe, måste laddas. Det händer något positivt. Betalning godkänd.
Nu är vi i Hudiksvall och vi har 3 stycken Porsche med som vanligt förstås. Och vi är på Ionity och laddar. Det var en av de här Ionity-laddarna som tog emot Porscharna. Så att dubbdäcksbilen, den fick ju en rejäl liten smäll. Den fick ifrån räckvidd från 48 km till 237 km från 15 till 70% på drygt 20 minuter. Det gick ju kanonbra. Den har en förbrukning på 28,5. Däremot så går vi över till den med nordiska vinterdäcken. Den fick ingenting. Vi provade ladda på 3 Ionity-laddare och ingenting funkade, men den hade så mycket i sig så att den ska komma fram ändå. Men 2 stycken Audi-bilar lyckades ladda på samma stationer. Den har en förbrukning på 26,6. Nej, ska vi se här. Jo, 26,1, så den har varit snålare. Bra mycket snålare än dubbdäcksbilen. Sen har vi då de europeiska vinterdäcken. Den fick vi ladda på en bara 50 kW laddning. En sån här långsam laddning. Det fick vi upp från 22 till 35%. Vad är klockan nu? 15 och vad är klockan? Jag får inte fram min klocka. 15:45. 15:40 säger vi då. Ja, så det gick ju segt så in i bassen. Nu har vi gjort och vi ska se, den har ju förbrukning på 28,3, så den är ganska törstig den också. Men du gillar det här? Nej, Nej. det gör jag inte. Nej. Det här är som ett jävla lotteri, är det. Fullständig jävla katastrof. När man kommer till ett ställe så funkar 1 av 4 laddare. Men de andra bilarna funkar, inte våra bilar. Ja, så då är det Porscharna det är fel på då? Ja, vi vet ju inte. Men det är ju som att man skulle åka och tanka med sån här reservdunk. Så här. Hälla i, det är billaddningen. Man häller i sig en dunk i taget. Står och liksom väntar. De där laddar ju fort, tankar fort. Men om det inte funkar så funkar det ju inte. Nej. Och nu ska vi till Sundsvall. Och funkar inte laddaren i Sundsvall, då kommer vi sova över i Sundsvall. Och vi skiter sig faktiskt hela den här resan. Hela skiten, Ja. Det här gör mig extremt upprörd. Och jag har jättesvårt att inte säga könsord. För det här är ett skämt. Så här dåligt får det inte vara bara. Ja, det får inte funka så här förbaskat dåligt. Det här är så dumt. Så det här är ju fina bilar och det är de bästa laddarna säger man i Ionity förutom Tesla då, som brukar funka väldigt bra. Och du ringde supporten också. Ja. Vad är supporten då? Ja, tyvärr, de är offline. Men lycka till ändå. Ha det så bra, kram. Så sa de ungefär. Ja. Nu åker vi vidare till Sundsvall och se om det funkar där. Nej, det ska bli kul. Spänningen är stor! Sluta vara så jävla glad hela tiden. Hur stor är spänningen? Du får ta och starta min också, om det går. Jag tänkte vi tar den i taget så den inte blir förvirrad. Okej, jag fyller i. Laddning misslyckades! Kom igen nu, Peder. Nej, driv inte med mig nu, för nu är jag jättenära att brista på riktigt. Jag lovar dig. Det här är ett skämt. Min då? Ja, du kommer inte därifrån. Nej. Det är fint här. Och jag ser inte det roliga i det. Var ska vi sova i biltvätten? Ja. No. Kan det vara något med taggen? Jag är så nära att flippa alltså, så att jag fattar inte. Då har vi en bil. Bra. En funkar. Vilken funkar? Den i mitten. Den som hade mest i funkar. Laddning misslyckades. Nej. Det är någonting som inte är bra överhuvudtaget med det här. Nu har vi stängt av bilen, men den vill ju inte ladda. Vi har 13% kvar, 4 mils räckvidd kvar. Nu har vi startat om kanske 4-5 gånger nu. Och den vill inte ladda. Porsche då och fråga om de har haft vi ska kanske ringa Porsche och fråga och se om de har något problem med bilarna. Det har de ju, det vill säga. Men om man kan göra till åt det. Ja, jag vill just lyckas få in de alla bilarna med så här 220 volt. Det var bra. Vi lyckades programmera och fixa och dona. Och du tyckte du var duktig. Du anslöt till wifi-nätverk och hittade språk och ambitiös var du.
Det som kan tära på en i såna här lägen, det är chefredaktör Alriks totalt obotlig optimism. När man själv är på väg att bränna 8 säkringar så skrattar han och då blir det nästan lite provocerande. Men nu är vi på hotellet. Det är minus 18. Nu måste vi släppa det här med elbilar en liten stund. Alltså, Klockan är 11 och vi drog hemifrån 11:30. Ja. Det är 11,5 timme. Vi har käkat en pizza på vägen också. Ja, det har jag gjort. Så att, det har tagit väldigt lång tid. Hamburgare och lite annat. Ja, det har tagit lång tid. Ja. Alltså, förbrukningen, vi hade ifrån Sundsvall skulle vi ha en räckvidd på 32 mil tror jag, när vi är färdiga. Och när vi kom hit så var det ju bara typ 5 mil kvar. Så den sög ju fantastiskt när det var kallt ute. Plus att du har haft problem med laddningen. Ja, det har vi haft. Och de sa att det finns ett knep. Man ska trycka upp den här kontakten och hålla den länge för att den ska liksom få kontakt med laddaren. Så man ska stå och hålla den så här 5 sekunder tills den har fått kontakt. Det kanske var det som ju var som felet. Ja, och sen pratade vi med en som hade en Audi. Ja. Och han hade aldrig varit med om att det hade strulat. Nej, så då kan man undra, är det så att säga laddstationen eller bilen som det är problemet med här? Det är nog bilens laddkontakt. Ja, just det. Så bilen alltså. Bilens laddkontakt. Bilen, alltså. Ja, Ja. okej. Ja, det här har varit en resa för den sanna elbilsentusiasten. Ja, Peder Karlsson. Nu skiter vi det här och går och lägger oss. Imorgon ska vi upp tidigt. Vi är alltså här idag för att göra ett ganska viktigt test. Det här är sånt som folk inte tror jag har riktigt koll på. Vi ska testa alltså allt ifrån dubbade nordiska vinterdäck till odubbade nordiska vinterdäck. Säger man dubbade nordiska förresten så jag inte får skäll efteråt. Dubbade vinterdäck. Dubbade vinterdäck. Nordiska dubbfria. Europeiska Dubbfria förstås. Och så ska vi slänga in en liten joker på slutet. Ja. För vi vet nämligen, och det ser man både på nyheterna och på sociala medier, att det finns de av er där ute som kör med sommardäck året runt. Och det gillar vi inte. Några få procent där, men framförallt är när första snön kommer, första halkan. Då sitter folk där med sina sommardäck. Oj där, men det är... Och det så går, blir det är ingen idé att byta för det blir bara det lite blir kaos. snö. Jag har glömt bort det, jag gör det en annan vecka. Ja. Och så blir det kaos och så blir det olyckor. Så att det är jättemycket olyckor som sker första halkan. Sluta med det. Nej. Vi ska nu visa bevisa varför. för er Vi ska varför ni ska byta till vinterdäck i tid, till sommardäck i tid. Nu vi har en lång dag framför oss. Ja, men vi ska också köra bana. Och ska vi se, med banan ska vi se, är det bromsen eller är det kurvhastigheten eller är det accelerationen som är den stora skillnaden mellan de här däcken? Ja. Eftersom vi gör alla testerna Och nu har vi ju bankörningen. alltså de riktigt fina nordiska dubbfria. Yep. Så det här kommer sätta punkt för mången debatt ute i stugan. Så att vi har ett viktigt uppdrag framför oss. Som vi tar på stort allvar. Det blir väldigt spännande blir det. Ja. Jag tycker vi sätter igång. Vi har mycket att göra. Ja, vad heter det då? Vi måste läsa. Michelin. Ja, jo. Michelin X-Ice North med jättemånga små dubbar. Ja. Extremt mycket dubbar här. Man får ha, det finns ingen dubbgräns längre för hur många dubbar man får ha. Däremot är det så att när man certifierar däcken så ska man köra över en betongplatta och så ser man hur mycket det sliter upp. Ja. Så det är maxslitaget som dubben får ge. Det är det som är gränsen. Jag är dubbdäckskille. Jag vet. Ja. Så att jag tror ju hårt på det här däcket. Ja. Vi ska säga det, vi kör ju på en is idag. Ja. Men det är ju inte ren is underlaget vi kommer köra på. Så att det är lite så här enligt om Michelin får tro så tror de att det dubbfria har en ganska bra chans. Absolut. De har ju också ett dubbfritt nordiskt däck, men inte till den här dimensionen. Så det har ju faktiskt Nokian-däck. Så det är 3 Michelin-däck och ett Nokian. Ja. Men det är inget däcktest mellan olika varumärken här, utan det är för att se de olika typerna. Skillnaderna. Ja. Men så här ser dubbdäcket ut. Det vi tror mest på. Det bör vara bäst på det här underlaget. Ja. Exakt. Och vi fick reda på igår när vi diskuterade det med norrlänningarna att här är det ingen som köper något annat än dubbat. Nej. 54-55% av Sveriges befolkning köper dubbat. Ja. Drygt 30% kör odubbat och 13% kör med europeiska däck. Ja. Och var i den här smälthärden lägger sig ett sånt här året runt däck? Man får köra med dem. Snäppet under europeiskt vinterdäck, alltså i prestanda. Absolut. Ja, det är någonstans mellan sommardäcket och det europeiska vinterdäcket, eller hur? Ja, då vet ni det. Året runt-däck är bara skit. De är varken bra på sommaren eller vintern. Nej, det är smäck och skit. De är lagliga. Ni som har stora SUVar som bara åker på året runt-däck. Lägg ner. Har du haft råd att köpa din jävla bil, köp ett par riktiga däck. Klart slut. Då tittar vi på det nordiska. Yes. Kan du bara förklara snabbt
kort, om du kan säga någonting kort. Skillnaden mellan nordiska och europeiska, om du väljer 2-3 grejer. Mjukare gummi som kommer greppa bättre, alltså det kommer nötas lite mera. Det är också tystare, så att det är mjukare gummi och mera öppet mönster. Så det kommer släppa igenom vatten och släppa igenom... Så det europeiska däck blir lite mer hockeypuck på vintern? Absolut. Men inte alls som ett M+S-däck eller ett sommardäck? Nej. Nej. Så att det här är mycket öppnare mönster, mjukare, tystare däck. Ska vi se på, man ser stor skillnad på när man tittar på mönstren, ja vi kollar. Här har vi europeiska. Vet du vad det här påminner mig om, det första jag tänker på? Det är ett regndäck. Ja, kanske. Ett Formel 1-regndäck. Det är gjort för regn och lite lätt snö och alltså, det är ju bättre än sommardäck i lite så här upp till 7-8 grader. Då börjar ett sommardäck bli dåligt vid 7 grader ungefär. Så att det här, ett europeiskt vinterdäck är bättre i typ väta än ett nordiskt. Det ska vara så. Ja. Och det är djungel det här, däckdjungeln. Vilken jävla tur att ni har oss som reder ut det här. Det är stabilare och det är lite bättre för höga hastigheter det här. Ja. Så kör man väldigt fort på autobahn så är det mycket, mycket bättre än det här förstås. Det vi ska göra nu, vi ska göra 3 rejäla tester på det här. Vi ska göra våran undanmanöver med som typ ett älgtest. Där vi låter systemen i bilen visa från 50 km i timmen. Om det går så fort vi kan helt enkelt. Under bromsning. Under bromsning, tvärnit, pallnit som vi säger. Vi ska accelerera, se hur stor skillnad det är. Och vi ska pallnita och se hur stor skillnad. Ja. Från 80 km i timmen ungefär. Ja. Så det är en ganska hög hastighet. Så det ska bli jäkligt kul att se skillnaderna mellan de olika däcken. Plus naturligtvis köra ett varv på banan. Kör! Okej, nu kräver det här lite koncentration. Japp. Däcken då? Jag måste säga att jag är jävla på gränsen till chockad över hur jävla bra de går att köra med. Visst är det väldigt bra grepp? Ja, men det är ett väldigt bra grepp. Ja. De inger ju förtroende, alltså både bilen och däcken. Ja. Jag vill inte överköra. Nu över gränsen så kör man till exempel in i vall. Som den där. Det skulle vara lätt att köra in i. Kände du vad lätt det skulle vara bara råka liksom hamna i den? Ja, jag kände det. 2.34 och 93. 2.34 och 93, det var bra kört. Det var... Ja, men det är ganska kontrollerat. Ja, det var kontrollerat. Nu kör vi. Alltså, igångsättningen är inte riktigt lika bra som dubbdäcken. Sen kanske den väl tar sig. Känns det bra? Ja, bra. 8 sekunder, det känns... Ja, det känns rimligt. Där, 56, 54. Den drar åt, den klarare, men... Den klarare. Den klarade 55. Det var 54, vi provar 60. 60. Panikbroms i 60 km/h på isig väg. Onk. Där gick inte. Stor skillnad. Stor skillnad. Det var 55 som var 55. Grejen. Jävlar vad han skottar på helt plötsligt där. Satan vilken... Han fick bäst. 6,0. Ja, men vad fan. Ja, den var ju helt stört. Failure. Lite failure, men jag tycker att den var... Den kändes mer kontrollerad än de europeiska. Mycket. Ja. Jag tror det för ett tag. Att liksom...
läskigt tycker Det är jag. inbromsningarna som är läskiga för att den sticker så förbannat så man kommer upp i sån jävla hastighet. Oopsie baby, oopsie dipsy, det är lite ball, hej och. Sådär ja. Boom. 236-13. Det var understyrningen i en kurva där som... Nu har vi fått på sommardäcken. Ja, det här är ju läskigt. Det är roligt och läskigt. Och jag känner den svänger inte. Vilken jävla skillnad det är alltså. Och nu är det bra sommardäck. Ja, det är helt nya. nya. Helt nya sommardäck. 738. Nej, det gick ju inte alls. Då är vi smöret stekpannan. Ja, det är vi. I 38 km/h. 38 km/h. Och dubbdäcken klarar över 60. Över 60. Ja. Helt otroligt. Det är sån skillnad. Vi får se åt Sebbe att han verkligen håller undan nu. För det här kan sluta precis hur fan som helst. 60. 70. Jodå, 80. Där passerar de andra däcken. Oj, vallen, kan du stanna innan vallen? Stanna innan vallen. Vallen. Vi gav oss ju på ett bromstest med med alla 3 vinterdäck. Vinterdäcken skrämmande lika. Han stannade ungefär på 60 meter. Väldigt små skillnader mellan Från 80 km/h. mellan dubbfritt och europeiska. Då tänker man som en tänkande människa att sommardäcken kommer kanske ge dubbla stoppsträckan eller kanske till och med trippla. Tänker man så? Nej, alltså Dubbla kanske, men Ja, 60 meter, jag räknade till 90 meter extra ja, och då fick vi hjälp att stanna. av en valja. Ja. Helt otroligt. Ingen av oss hade kunnat ana att vi skulle kana så jävla långt. Nej. Det var liksom... Den här tror jag tror inte vi behöver göra mera tester med de här däcken. Det går inte att köra på Nej, is. man får inte köra sommardäck på vintern bara. Man kan inte svänga, man kan inte bromsa. Det är fullständigt livsfarligt. Ja. Så ni som gör det, tänk för helskotta om alltså. Alltså byt däck i god tid. Ja. För det här är ju skrämmande. Det här är det mest talande jag någonsin har. Man kan ju köra ihjäl någon. Ja. Och vilka goda system med ens autobroms och allt du har. Ja. Spelar ingen roll. Nej, det här är väl en av världens bästa bilar. Ja. Och den hjälpte inte ett jävla dugg nu. Nej, den kan inte det. För Nej. den har ju fel däck. Ja. Så att, jag tror vi lägger ner sommardäckstestet i och med det här. Det gör det. Det finns ingen anledning för oss att visa mer, för det här var talande nog. Ja, så var det. Så att vi släpper sommardäcken. Japp. Ja. Vilken jävla dag alltså. Väldigt överraskande. Ja, framförallt väldigt härlig dag. Ja, Först och hela främst. dagen var fantastisk. Men alltså däcktestet. Ja, det var helt sjukt. Det var så annorlunda mot vad jag trodde. Jag gick in i det här med förebilden att jag skulle spotta på europeiska däck. Att jag någonstans visste att sommardäcket skulle vara dåligt, det visste man. Ja. Och jag liksom någonstans tänkte att dubbdäcket kommer vinna överlägset. Det nordiska kommer komma tvåa tydligt. Det europeiska kommer vara dåligt. Det trodde jag också. Trodde jag. För det har varit så jäkla kallt. Det har varit 15, det har varit, mellan 15 och 20 minusgrader. 10 kanske på slutet. Jag tror så här. Och nu tar jag inte bort något från resultatet. Men vi åkte på en ganska skrovlig is. Vi åkte på, som var med lite snö på. Ja. Vi åkte på suverän is för alla de här vinterdäcken. Ja. För vinterdäck, de älskar ju... Men kan du begripa att vi torrt underlag. att resultatet har varit så jämnt? Alltså hade vi mellan dubb, nordiskt och europeiskt. Jag trodde att det nordiska skulle vara lika bra som dubbdäcket. Trodde du det? Ja, för de har blivit så fruktansvärt bra. Och vi kör inte på blankis. Hade vi kört på blankis hade det varit en annan sak. Hade det varit typ 0 grader och funnits lite vattenlager på isen så här, då hade ju dubbdäcket överlägset varit bäst. Ja, såklart. Ja, så det är men det här är ett mer rimligt förhållande egentligen. Eller? 15 minus. Nej, men alltså just att det inte är blankis. Nej, inte blankis. Nej. För då hade det nästan varit tråkigt, för då hade resultatet varit givet. Ja. Det jag är mest imponerad av idag är utan tvekan det europeiska däcket. De var vansinnigt bra alla 3, förutom sommardäcket.
som var total katastrof. Ja, det var värre kan än du jag tänka trodde. dig att folk åker omkring med såna där? Ja, I snömodd. Ja, men de gör ju det första halkan gör de det. Första halkan är det många som gör det. Under hela vintern är det några som gör det. Ja, få. Nej, jag tror du underskattar det antal som sitter inne i Stockholms stad och kör runt med sommardäck. 7% kör med vinterdäck på sommaren. Och det är ju lika jävla illa det. Det ska vi testa i sommar. Det är inte lika jävligt. Du, bromssträckor och sånt är för jävla dåligt. Ja, kan jag tala om men för det är inte 2 gånger längre. Nej. Men du gillar ju dubbdäck. Du har ju dubbdäck på din bil. Ja. Jag köper alltid dubbdäck. Varför? Alltså, över 55% av svenska befolkningen köper ju dubbdäck fortfarande. Ja. Alltså, det går neråt. Alltså, det blir, varje år blir lite Jo, färre men vi pratade ju med som har dubbdäck. Erik som har oktan som vi var uppe hos här nu. Vi satt och pratade med honom igår. Så det finns ju ingen här uppe. Norr om Sundsvall, eller vad man nu ska säga, finns det ju ingen som kör med något annat än dubbdäck. Men det är inte 50% som bor norr om Sundsvall. Nej, men de som bor här har väldigt mycket mer erfarenhet av att köra i vinterväglag. Ja, men det är klart. Ja. Men alltså, Och köper man dubbfritt för att det är... Jag tror att folk köper däck av fel anledning. Jag tror man köper... Så här, jag köper det däcket jag tror är bäst. För mig, som sitter i bilen, för mina barn, för min familj. Ja. Jag tror man köper däck av andra anledningar. Jag tror man köper däck, men det är miljöaspekt. Jag har kommit in i en miljöaspekt, ja, absolut. Men jag tycker att på däck som är så jävla viktigt så tycker inte jag man ska ta hänsyn till det. För det däcket är den kontaktytan bilen har med. Om det är stor skillnad, ja. Om det inte är stor skillnad. Nej, men om säg så här. Om vi skulle göra ett däcktest där vi har 4-5 olika förhållanden. Blankis, tror du det skulle vara lika jämnt? På extrem blankis så hade dubbdäcket vunnit. Ja. Men det är väldigt sällan som det är extrem blankis, skulle jag säga. I snö så funkar ju uppenbarligen det dubbfria jävligt bra. På även asfalt. det europeiska, vilket är jävligt chockerande. Ja, det var konstigt. Men dubbdäck... Men det är ju det resultat, och för att vi fick ett resultat som vi tyckte var avvikande så testade vi ju flera gånger. Ja. Och vi får samma jävla resultat Absolut, hela tiden. absolut. Så det var inte liksom att vi... Nej, men i de här förhållandena så var ju det väldigt små skillnader mellan de bra däcken. Tack till Porsche för att det var fantastiska bilar. Fantastiskt. Med en Otroligt sämre bilar. bil hade resultatet blivit ännu mer markant. Nu hade vi en fantastisk bil att åka runt Du med. tror att de hade varit mer större skillnad mellan bilarna, eller däcken, om vi hade haft sämre bilar? Jag tror bilen hjälpte. Absolut, bilens system hjälpte utan vidare att få stopp på bilen. Det är ingen snack. Den var väldigt bra i alla fall. Ja, Det är helt så klart. länge man inte behöver ladda skiten. Du, ska vi gå och käka middag? Det gör vi. Ja, ska bra. Nu är vi i Uppsala, klockan är strax efter 9 och bilen sa att jag skulle övervaka räckvidden. Jag kom i alla fall fram och den drog ner hastigheten om vi körde på range-läget, så jag fick inte köra så fort alls, men då slog vi upp till normalt. Vi hade ju faktiskt 2 mils marginal när vi kom hit och vi hade 6% batterikapacitet, så att om man kört elbil mycket, det är lugnt, 2 mil är mycket. Men det är ju faktiskt ganska konstigt. Man sitter verkligen och måste hålla koll hela tiden på var ska vi stanna, när ska vi stanna, hur långt kommer vi, hur lång är rangen. Och sen så har vi en navigator här som faktiskt är ganska dålig. Om vi skriver in någonstans, vi skriver vad som helst. Här är någon som bor i Segeltorpsvägen, vi tar den. Och sen ska man försöka förstå var ska vi ladda någonstans. Och vad är det för laddhastighet på det här stället? Ingen aning. Och försöker man söka på olika... man kan hamna på såna här laddställen på 3 kilowatt. Alltså den är riktigt jäkla dålig på att säga ja, men åk till Ionity, där går det fort. Så att den hjälper till alldeles för dåligt. Man måste egentligen ladda ner A Better Route Planner-appen. Då kan man få hjälp exakt vad man ska ladda, hur länge man ska ladda. Så att de måste jobba på det här. Att hjälpa till. Annars måste man sitta och nörda hela tiden. Och se här har vi maxhastighet, 140 kan väl duga. Klimatinställning, eko och så vidare. Sen den säger saker och ting. Men det har en bit kvar innan den har hjälpt till ordentligt. Vad gäller interiören så har jag lite problem också med... jag ser ju inte riktigt klockan eller temperaturen när man sitter och kör. Annars tycker jag att den är väldigt välbyggd och jag gillar faktiskt de här infotainment-skärmarna. Man lär sig dem ganska fort och de är trevliga att trycka på. De har lite motstånd så man förstår att man trycker på sakerna. Den är ganska lätt jobbad.
trevlig ratt, man sitter väldigt bra. Den är så tyst och så bekväm att åka i. Alltså, den här är skönare att åka i än en Merca S-klass. Nu ska vi se hur mycket vi har fått in i den här bilen då. Här kan vi se batteri, laddar, ska vi se. Ja, vi har stått här 21, vi har stått här i 7 minuter och vi har gått upp från 7% till 32%. Jag kommer ju hem nu på, så att laddstoppen är inte långa. 10 minuter så kommer jag hem utan att, och kan man ladda hemma så är det ju, då är man hemma, så laddar man över natten så är det lugnt. Så att det är inte själva tiden som är lång, utan det är att man måste stanna så ofta. Det är det stöket. Så den här, vi kommer ju ungefär 20 mil nu när det är kallt och man ligger och kör på motorväg 120 sådär, på 120 vägar någonstans där. Och den snittförbrukningen ligger på 30 kilowattimmar. Så vi skulle egentligen behöva ett större batteri. Vi skulle behöva i normal sommarväglag. Kommer man 50 mil på normal sommarväglag så då tycker jag att då är det okej. Då behöver man inte hålla på och fundera hela tiden var ska man ladda och så vidare. Men här när vi kommer på vinterväg 20 mil, då är det ofta, det är många laddstopp. Vi har inte gjort något fel. Nej, bilen gjorde fel. Eftersom när vi skulle starta laddningen måste man lyfta upp den här så att den får bra kontakt. Men vi stoppar bara in den och trodde att det skulle funka. Och det gjorde det inte. Vilket är fullständigt rimligt. Ja, exakt. Det är fel på kontakterna. Kontakterna är dåliga. Ja. Exakt. Så nu lärde vi oss det. Men samtidigt så har vi i Hudiksvall fanns det 4 sådana här laddstationer. En var trasig. Kommer till Uppsala. 4 stationer, en är trasig. 25% är trasiga på Ionity som är det fina, stora laddnätverket vid sidan av Tesla då, som har, då hade vi kommit till Tesla, hade det säkert funnits 10 eller 12 eller 16 laddstationer. Helt överlägset. Och här ska ju alla andra tillverkare trängas. Mm. Och så funkar de inte. Och så funkar de inte. Laddar den där fortare nu? För när vi laddade här sist så laddade den i 20 kilowatt den där stolpen. Ja, när vi kom hit så var det 156, så kommer det 150, 162, 170. Nu ska vi mäta av. Alltså, det är lite skojigt också. Vi har alltså... Du är en riktig statistikbög. Ja, man måste ha koll på grejerna. Det är intressant. Alla siffror kommer i tidningen och sådär. Men det skojiga är att det är inte samma laddning. Vi har 3 identiska bilar. Och vi får inte exakt samma laddeffekter. Så det svajar ju lite grann med... Inte vet jag vad det är för någonting faktiskt. Allting är lite svajigt kring det här. Svajigt. Ja. Det är lite svajigt. Vi ska gå och titta på mätaren där borta. Nu har vi åkt från Östersund till Uppsala. Ja, och det säger du med ett sånt leende. Ja. Du är så glad hela tiden. Ja, men det var härligt. Ja, alltså, härligt. Bilen är fantastiskt bekväm. Bilen är otroligt bekväm och jättetyst och jättehärlig. Jättetyst. Ja. Den är toppen. Och förutom att den är helt suverän. Och sen så, alltså motorerna och alltså, kraften och... Ja, men den är jättebra. Den är fantastiskt trevlig att åka i, får jag lov att säga. Och det här är deras första elbil. Ja. Nu går det, när vi kör lite nu när det är kallt så kommer vi ungefär 20 mil på fulladdning. Och det är inte okej. Nej, det är dåligt. Kommer vi inte längre? 25 max. Ja, nej, det är dåligt. Ja, det är lite kallt. Nu är det ju inte så kallt. Nej. Men det är inte okej. Men på sommaren, om vi hade kommit 50 mil på sommaren... Ja, men inte massa jävla om nu. Nej, men när? Ja. När vi kommer 50 mil på sommaren, då är det inget problem. Nu lever vi i verkligheten, Adrik. Ja, i verkligheten kommer man 20 mil med den här. 25 mil, 25 mil, ja. Och det är inte riktigt okej. Och sen kommer man fram till en trasig laddstation. Ja. Och sen så ska man hålla i handtaget på ett specifikt sätt för att den ska gå igång. Hålla i den, ja. Ja, det är inte okej. Det är inte okej. Men det viktigaste är att här har vi 4 stationer. Det skulle vara 24 stationer här. Ja. Eller alltså, det är ju här som är, när det säljs så mycket elbilar. Och när det kommer vara kö här, då kommer man få järnbrännor på riktigt. Alltså då är det att vi har lagt ungefär 1 timme på laddning under den här resan. Och det kan jag tycka är helt okej. Ja. Ja, alltså någonstans där. Både ja och nej. Ja, men vi har kört från Östersund till Uppsala. Ja, men vi har laddat 3 gånger. Ja. 3 gånger på 60 mil. Ja. Ja. Ja, men 1 timme, man kan ta det. Vi är Nej, säg inte man. Jag kan ta det. Ja, exakt. Alrik kan ta det. Alrik kan ladda 1 timme. Det kan han. På en resa, jag åker så väldigt sällan jättelångt.
Så jag kan ta den, de här gångerna jag åker så kan jag ta det där. Men det är ju jättekul för dig då. Då kan ju du ha en sån här bil. Ja, jag skulle gärna ha den där bilen. Ja, jag tycker som bil betraktat är den fantastisk. Bättre än S-klass. Taycan Turbo, ja, alltså bättre ihopsatt får man lov att säga. Bättre detaljkvalitet, bättre komfort. Ja, sen finns det ett störmoment. Men sämre baksäte, sämre bagageutrymme. Ja. Men den är jättehärlig att åka i. Det håller jag med om. Men det är knäpptyst och jättefin. Men det är en elbil. Och det jag tar med mig ifrån det här elbilsracet är... För jag var ju lite grann på väg in på elbilarnas sida. Ja. Men jag tycker det funkar för dåligt. Ja, jag tycker de här är för kassa. Och de finns för få. Ja. Det byggs ut, jag vet, det finns jättemycket planer. Vi har haft jättemycket strul. Ja. Laddstationer har varit trasiga, vi har inte kunnat ladda. Jag tänker om vi hade kommit till bensinstationer. Men pumpen soppan är slut. Det blir som på efterkrigstiden när det var ransonering. Ja. Och sen är det så här, sen ska jag ställa en fråga till dig nu. Ja. En samvetsfråga. Nu var det inte någon politiker som gick ut och sa så här: det är elbrist, sluta dammsug. Nej, vad fan. Ja, det var ju någon, jag tror det var en krönikör som skrev det. Jo, men de har sagt att det är dåligt med el. Ja. Och hur ska det gå om det kommer 100 000 till elbilar då? Alltså, om det redan är elbrist? Ja, det är de här dagarna. Det tror jag publiken vill veta. De här dagarna när det är riktigt jäkla kallt, då importerar vi el. Men alltså, vi exporterar el 95% av årets dagar. Ja. Så att netto... Men ska man inte köra bil då när det är kallt? Det är klart man ska. Ja. Det är klart man ska. Ja, hur ska man göra då? Ja, vi får väl importera, tills vi har byggt upp det där så får vi importera lite en el. Det är fine. Så vi bidrar till, alltså vår koldioxidfria el bidrar till hela Europas liksom bättre. Ja, så köper vi in kolel istället. Det är väldigt, väldigt lite. Vi har startat ett oljekraftverk och sådär. Ja, SEB finansierar världens största kolverk i Tyskland eller vad fan. Det är bara lugn och hömbugg alltså, jag kollar på Kalla fakta. Du kollar på SVT tror jag. Jag läser på Flashback. Ja, det tror jag också. Nej då. Nej, men jag säger så här. Har ett överskott av el. Det jag skulle komma fram till. Jag ska säga en sak till. Ja. De flesta elbilar laddar på natten och då har vi inte ett underskott. Så vi kan balansera ut det där. Så att laddar man bilarna på natten, då är det inga stora problem. För vi får gasa eltillverkningen. Jag säger det mogna beslutet för mig skulle vara att vänta i 3 år med att köpa en elbil. Tills det har blivit lite ordning och reda. Ja, men det kan många göra tycker jag. Ja. Men de som åker runt i liksom har man 30 mils där man ska runt omkring. Jo, men det är som att säga, det är som att köpa en bil som du inte, som liksom, okej, den här bilen får du åka med inom Stockholms län. Sen så har vi en knapp som stänger av bilen. Man kan inte ha det så. Man måste kunna använda en bil till vad fan som helst. Om man åker, men den här bilen funkar ju. Alltså lite ja, det funkar, men det funkar väldigt mycket sämre än en diesel eller bensin. Så att jag säger så här, jag kommer vänta i några år tills det är, precis som du säger, tills det står 24 stycken sådana här. Och tills alla ger lika mycket laddning. Exakt. Så det inte ger 100 kilowatt där, 150 där och 20 där. Ja. Som det var sist vi var här. Ja, det är ju alltså, 20 kilowatt. De som bygger 20 kilowatts laddare. Ja, men det var ju, den där gav 20 kilowatt när vi var här sist. Ja, men det måste vara för att din bil var svinkallt till att börja med. Ja, men precis. Och då är det massa regler kring... Inga regler, men det är fysikaliska exakt. Fakta. Ja. Så jag säger vänta i 3 år, sen köper ni en bil. Ja, okay. Det är min slutsats. Jag har sett att man kan leva med det, men man måste offra lite grann. Man måste vara lite entusiast fortfarande. Ja, lite entusiast måste man vara. Lite nördig. Ja, lite nördig. Man måste tycka och det är ju Alrik. Ja, jag tycker det är kul. Ja, titta bara på hans block. Han har sprungit runt med det en vecka nu. Ja. Nu ska vi titta på siffrorna. Nej, är vi inte nöjda nu? Nej, jag går och sätter mig i bilen. Jag går och sätter mig i bilen. Japp. Tack för mig. Hej.